Hej. Inte hej, utan hej. Hej. Det här är en video jag hade tänkt göra i många år egentligen. Men nu, jävlar, gör jag den. En video på svenska. Jag har gjort YouTube sedan 2006. Och jag har gjort väldigt få videor på svenska. I början när jag gjorde kortfilmer så gjorde jag dem på svenska och då la jag upp dem på svenska förstås. I övrigt, sen bytte jag till engelska och vände aldrig tillbaka. Därför att, vad är för poäng att göra videor på svenska egentligen? Det enda jag gör är att begränsa publiken. Med tanke på att med engelska så får jag halva jordglobens befolkning i teorin. I verkligheten är det bara typ 20 personer som tittar på varje video ungefär. Men så kan det gå. Men poängen är att hade jag gjort allting på svenska så hade jag ju bara fått svenskar. Eftersom svenskar ändå kan engelska. Alla svenskar kan engelska mer eller mindre. Så var det ju ingen idé. Men senaste åren har jag velat göra någonting. Någon gång bara prata svenska helt enkelt. Jag heter ju Johan Öberg. Jag fyller 33 år idag. Just nu bor jag i Kyoto, Japan. Studerar japanska sedan oktober förra året. Så jag har 3,5 veckor kvar ungefär innan jag ska... Eller egentligen är det nästan exakt 4 veckor från och med igår, tänkte jag. Varför studerar jag japanska? Jo, för att jag gillar tv-spel. Det har jag gjort sedan jag var liten. Sedan julafton 1991, då jag var 6 år. Och fick ett Nintendo Entertainment System, nu sa jag något på engelska i alla fall, till julafton. Och när jag kommer inte ihåg riktigt varför jag ville ha ett Nintendo exakt, men jag antar att jag hade spelat det hos en granne eller någonting. Jag hade en granne som jag brukade leka med vid det tillfället då. För övrigt kanske har noterat det medan man växte upp, det är sånt som jag tänkt på i alla fall. När man var liten, när man var barn, före tonåringstid och sådär, då sa man att man lekte med en kompis. Sen var det att hänga med, eller umgås med kanske då, eller bara vara med. Man kunde inte säga leka med om man var 14 år, liksom. Det gick ju inte. Även om man sen, när man väl träffades och satt och spelade tv-spel, PlayStation var det för mig i den tiden då, så lekte man inte ändå, för lekade gjorde ju bara barn. Sen när man är vuxen då kan man erkänna igen att man, det är det man gör, man leker. Nu kommer jag inte riktigt ihåg var jag var någonstans, så att jag hoppar över till något annat ämne. Så att säga. Jag är svensk som sagt och är väldigt svensk. Jag har släktforskat lite grann på min pappas sida. En släkting hade släktforskat på min mammas sida. Och det är svenskar överallt. Så jag är väldigt hel nordisk liksom. Jag säger nordisk därför att det var faktiskt en person. Min morfars morfar som var från Finland. Men han heter Johan Nylander. Så det är möjligt att han var finlandssvensk. Och inte finsk. Å andra sidan finns det gott om finnar som inte kan svenska. Som bara pratar finska. Som har svensk liknande namn. Alla av dem heter inte Ville Peltonen och Sakko Koivu och så vidare. Och ja, de enda finnarna vid namn jag kan är ishockeyspelare. För ishockey, det gillar vi ju i Sverige. Och jag är ju inte annorlunda. Jag växte upp med att gilla NHL. Även fast jag kunde nästan aldrig jag tittade aldrig på en match. Därför att det är ju USA och jag hatar tidszoner. Tidszoner hatar mig. Så matcherna går ju så här på 3 på natten. Jag hade några klasskompisar som såg på det, men inte jag. Däremot så varje månad eller vad det nu var så hade jag... Runt det här var 94, 95, 96 ungefär. Och då läste jag en tidning som heter Pro Hockey. Och jag bytte ut hockeykort med mina klasskamrater i då klass, var det typ 3, 4 kanske. Någonstans där. Och jag valde, för då valde alla sina favoritlag liksom. Och oftast så blev det att folk tittade på tabellerna och den som vann året där innan och sa det här är mitt favoritlag. Baserat på bara det. För man har ju inte som man har sitt lokala lag, de man väljer. För övrigt, mitt lokala lag är Modo, eftersom jag är från Ångermanland. I alla fall i NHL, då skulle man välja lag. Och eftersom jag hade inte riktigt liksom kommit igång då med hockeykorten. Men jag märkte att de bästa lagen just då var de korten som var svåra att få tag i. Man behövde så här byta 3 kort mot 1 eller vad det nu kunde vara.
Så jag tog en av de sämsta lag vid det tillfället, Edmonton Oilers, och bestämde att det här är mitt lag. Det här de gillar, ja, det är min favorit. Bara för att med min smarta tanke att eftersom det är ett dåligt lag så blir det lättare att få tag i kort. Men sen upptäckte jag ändå att ja, 1994, den här säsongen, så var Oilers väldigt dåliga. Men de hade en stolt historia. Under 80-talet så vann de två Stanley Cups i rad, två gånger. Och sen en sista 89-90, världens bästa spelare genom tiderna spelade där, Wayne Gretzky. Finnen Jari Kurri och Mark Messier och Glenn Anderson och Grant Fuhr och bla bla bla. Det finns så jättemånga namn man kan rabbla upp som har spelat i Edmonton Oilers under årens lopp. Så det gick från att liksom, ja, jag tar det för det sämsta laget till att faktiskt, jag gillar faktiskt det laget. Jag håller fortfarande på det laget till idag, även om det är fortfarande, tittar inte på NHL-matcher för det går fortfarande för sent, eller så måste man ha en jävla betalkanal. Men, så kan det gå. Elitserien har jag aldrig haft något otroligt stort intresse för. Jag vet bara att jag gillar inte Färjestad. Och det är samma anledning som jag inte direkt gillar Barcelona heller, eller Real Madrid, eller Manchester United, därför att de har vunnit tillräckligt. De är liksom för bra, så att säga. Brasilien i fotbolls-VM, det räcker nu liksom. Modo är ju mitt lag liksom, för att det är mitt område. Laget jag gillar minst är Malmö, och det beror på 93-94 säsongen då jag var som mest in i hockey, då jag började, då Peter Forsberg spelade i Modo och Marcus Näslund och Niklas Sundström. Det var storhetstiden för Modo alltså. Och de var i finalen mot Malmö, och Malmö var ju skåningarna, de kunde inte spela hockey. Idén var att norrlänningarna växte upp på skridskor, och skåningarna, han Percy, vad han nu heter, inte Nilegård, köpte alla sina spelare med massa, för att han var rik, och Modo, de var så här äkta hockeyspelare liksom, så att de kunde inte få vinna Malmö, men de vann ändå. Foppa, han knäckte sin klubba berömt och sa att han skulle ge domaren. Ja, han är så jävla dålig. Men nu lämnar vi hockey för en stund och går tillbaka till min härkomst, som sagt. Född i Sollefteå, även fast jag aldrig har varit där annat än när jag var bebis. För vad finns det i Sollefteå? Det är svårt att säga när folk frågar mig så här, var kommer du ifrån? Då är det liksom lite småsvårt att svara, och det är för att min familj flyttade en hel del. Så nu har jag flyttat en massa själv också, men född i Sollefteå som sagt. Då, under tiden då bodde vi i Kramfors. Så mitt första år bodde jag i Kramfors. Sen flyttade vi till Sundsvall. Då bodde vi där 2 år. Och sen flyttade vi till Skåne. Vilket blev en stor omställning då förstås. Till Svalöv. Till en liten mini-mikroby utanför Svalöv som heter Tarstad. Eller Tarsta som vi sa. Eller som vi säger, alla säger. För ingen uttalar exakt alla bokstäver i svenska. Inte så himla ofta. Där bodde vi i ett hus, enda gången jag bodde i hus i Kronforsundsvall också, men det var sista gången jag bodde i hus i alla fall. Bodde jag där från 3 år till 9 år, flyttade från 94 då mina föräldrar skildes, och då flyttade vi in till Svalöv stad. Det var ingen stad, det är ingen stad, det är en by. Vi flyttade in i en lägenhet i alla fall. Så bodde vi där till 98, och då var jag 12. Jag hade i alla fall haft lite tur med det, att sagt, jag fick börja klass 1 i Skåne, och sen när jag flyttade från, då var det klass 6, och jag hann sluta, och sen flyttade jag upp till Härnösand, där jag gick 7an, 8an, 9an, och sen gick jag Härnösands gymnasium. Jag bodde totalt i Härnösand i 10 år, så Härnösand blir min, basically så är min barndoms hemstad, eller hem, var kommer du ifrån? Barndomsmässigt då är det Svalöv. Tonåringsmässigt, slash ungvuxenmässigt, så är det Härnösand. Jag bodde i Härnösand från 98 till 2008. 2007 började jag en skola, mediaskola då, som heter Powerhouse i Kramfors, som lades ner några år senare. Och som del av den utbildningen så gjorde jag praktik i Stockholm på Strix Television, som många känner till, TV3s käresta. Robert Aschbergs kanal så att säga. Och därmed flyttade jag till Stockholm. Så då bodde jag i Stockholm från 2008 till 2017. Så nästan 10 år. Men det hade varit 10 år om det inte varit för att jag flyttade till Japan. Men det är ju ett år, så att 2019 blir det väl då som jag har varit i Stockholm i 10 år. Och det är inte så att jag egentligen har
inte så att jag växte upp med liksom, jag växte snarare upp med liksom att Stockholm är där snobbarna bor och alla coola kids så där, men jag hade aldrig någon liksom jätteönskan att jag måste flytta till Stockholm en dag för liksom det hade, det var ingen större jag hade ingen sån drive att flytta till Stockholm, men jag märkte ju med TV att 70% av jobben är i Stockholm, sen är 20% i Göteborg och 10% i Malmö typ. Har man körkort, vilket jag inte har, så kan man jobba var som helst typ, men ja, jag har ju inte det. Man kan jobba på så här lokal TV-nyheter också lite var som helst, men man måste ändå ha körkort. Och jag har inte körkort. Stockholm behöver jag inte ha körkort, där räcker det med cykel och tunnelbanekort. Så, Sverige i allmänhet, ja. Jag gillar ju Sverige, måste jag ändå säga. Efter allt speciellt, jag har ju alltid tyckt att Sverige har varit lite tråkigt så. Och det tycker jag väl fortfarande i och för sig. Japan är mer stimulerande liksom, definitivt. Men jag tycker Sverige är bra. Jag tycker Sverige är rätt stabilt. Det finns, vi har lite problem, men andra länder har mer problem. Alla verkar se upp till USA, fast de har jävligt mycket problem. Och sen jag fick en ny uppskattning för Sveriges sjukvårdssystem när jag fick cancer 2016. I och med det faktumet att jag fick cancer, jag gick igenom behandlingar och jag betalade kanske 2200 spänn för att komma upp frikort, så har man gratis sjukvård ett år. Betala hur mycket det var mer, men inte otroligt mycket för att komma upp till frikortet för mediciner. Och sen har man gratis resten av året, hur det nu var. Medan hade jag varit i USA så hade jag ju liksom fått ett möte med en läkare typ där de sagt, ja, du har testikelcancer, det kostar så här mycket att börja behandling. Och jag bara, jag har inte så mycket. Nej, men nu är det synd, då kan jag inte börja behandlingen. Liksom bara. Jag kan inte förstå den situationen. Jag kan inte, nu vill jag prata engelska här, men hur en person kan sitta där och säga det kostar så här mycket för att rädda ditt liv. Har du de pengarna? Nej, tyvärr. Liksom, det går inte. Men i alla fall. Jag gillar att tacka bot här i Japan i nästan ett år. Jag gillar att Sverige inte har några naturkatastrofer. Nästan, så gott som. Vi hade skogsbränder i år har jag hört. Ibland snöar det som fan. Ibland regnar det som fan. Och det är mest i södra Sverige tycker jag. Men vi har inte direkt jordbävningar. Jag har hört några personer har sagt till mig att det har varit jordbävningar i så här, Trollhättan eller vad det nu var. Men ja, det är inte något som har påverkat oss någonting. Vad i helvete? Det är min favorit svordom på svenska tror jag. Fan, skit, helvete, jävla kuksatan. Satan i gatan var en sån grej vi sa också som jag fortsatt med. Jag kommer ihåg på 90-talet när vi började säga att det suger. Och så kommer jag ihåg redan då faktiskt, för nu är jag ju feministdebatten och så vidare brinner ju hårt nu. Men jag minns redan då att det var folk som ifrågasatte att vi sa att det suger. När, vad är det som suger? Och de sa att suger betydde var att det är en kvinna som suger och att det är nedvärderande. Okej. Okay. Det hindrade inte någon av oss från att säga det i alla fall. Men jag tror det var ju inte mer än att bara översätta it sucks från engelska, eller hur? Och var började folk med engelska att säga det? Det vet inte jag förstås, men där jag hörde det först egentligen var Beavis och Butthead. Och den serien gillar jag en hel del. Sen glömde jag liksom bort den i typ 15 år. Och sen upptäckte jag den igen. Och det var fortfarande jävligt roligt med den. För att det gäller att man har den här omogna 12-åringen kvar i sinnet så att säga. Och det har jag. Jag är väldigt omogen på mina ställen. Men jag är medveten om det i alla fall. Den här videon går fram och tillbaka till höger och vänster. Men jag gick i skolan i Sverige uppenbarligen. Jag var inte så här världens bästa elev eller någonting. Speciellt dålig heller, så relativt medelmåttig skulle jag säga. På gymnasiet så valde jag medieprogrammet. Och det gjorde jag för en grej som min mamma sa, vilket jag är fortfarande väldigt tacksam för. Och det var det att hon bara
Min syster var ju 2 år äldre än mig. Hon valde samhällsprogrammet därför att hon var alltid den boksmarta personen. Och jag var mera liksom, ville leka och spela fotboll, bla bla bla. Och jag vill vara som henne liksom, jag vill vara lika smart som henne så här. Så att jag vill också ta samhället, tänkte jag först. Det är väl bäst att jag tar det då. Även så sa hon åt mig att du får välja vad du vill liksom. Och det verkar ju lite självklart, men det är liksom, ja just det kan jag ju faktiskt göra. Och så kollade jag igenom den här katalogen vi fick då om valen på gymnasiet. Och så tänkte jag, media, det verkar kul. För att, inte för att jag hade liksom direkt, jag hade hållit i en kamera förut, jag hade tagit några stillbilder kanske, men ärligt talat, en av de stora anledningarna var att matte, jag gillar inte matematik direkt alls. Och matte B var inte ett krav. Jag vet inte ens om det fanns liksom inte med på listan. Och det är bara, media är intressant i allmänhet och ingen matte B. Det är taget. Så då tog jag det. Och sen under tiden jag höll på så liksom blev det lite foto, lite grafisk design. Vilket ledde till Photoshop, vilket är bra liksom. Och sen rörlig bild, vilket är där jag då hamnade. Och jag märkte ganska snabbt att det var roligare att redigera ihop det jag filmat än att själva filmandet. Så där blev det att jag leddes in på redigeringsbanan. Och när jag slutade gymnasiet så fick jag en skiva av Adobe Premieres nyaste version då, vilket var 6,5. En jävla evighet sen. Av min lärare på gymnasiet med en serienyckel och allting. Vet inte hur lagligt det var, whatever, men sen par år senare, eller 1 år, 1,5 år senare, så skaffade jag min egen dator äntligen. Jag hade en dator innan, men min mamma behöll den när jag flyttade hemifrån. Den var hopplöst föråldrad i vilket fall som helst. Den var från 1997, Pentium 166 med Windows 95 och 1,58 GB hårddisk, 8 gånger hastigheten CD-läsare. Diskett kunde man använda. Inte världens bästa dator. Jag hade inte kunnat redigera någonting på den kan jag säga. Och så skaffade jag en DV-kamera från en person i Örnsköldsvik, Ö-vik, Foppas hemstad. Och så började jag redigera saker hemma och sen så startade YouTube. Och så startade jag en YouTube bara för att lägga ut några av de grejer jag redan gjort. Som en rätt primitiv Star Wars lasersvärd fight, vilket jag var jävligt stolt över då. Jag gjorde en till sån senare på Powerhouse då, i Kramfors. Där jag började 2007. Jag hade tänkt att börja direkt efter gymnasiet, men min syster sa att alla kan inte bli programledare. Hon trodde att TV är lika med programledare, hallåor och sånt, vilket är ju inte sant. Vilket är kul om man tittar tillbaka på. Men då var det så här, jag var besviken att jag kan inte gå. Men i retrospekt så var det förmodligen bra, därför att hade jag börjat direkt så hade jag kanske failat, jag vet inte, eller det hade kanske inte gått bra. När jag väl gick det bra i alla fall. Flyttade till Stockholm, fick en praktik direkt. Jag trodde jag skulle få jobb direkt efter, vilket är helt jävla dumt i huvudet av mig då förstås, men jag är ganska dum. Fick inte jobb, gick runt och höll på där med socialbidrag och skit i Stockholm och hyrde rum, vilket man måste göra i Stockholm för det är så jävla omöjligt att få en jävla lägenhet. Och sen till slut 2010 så fick jag ett jobb som loggare där man sitter och tittar på råmaterial och det gjorde jag med Paradise Hotel, vilket är fucking jävla tråkigt. Men det ledde till ett redigeringsjobb till slut på ett företag som hette IEC Insports som gjorde massa sportprogram och sen gjorde jag sportprogram i typ 6 år. Så ja, jag jobbar som redigerare en hel del. Det var en lång period där jag liksom redigerade på jobbet och sen kom jag hem och redigerade YouTube-grejer. Så att det var liksom sport på dagen och spel på kvällen ungefär. Fast med tiden så blev det att jag spelar mindre och redigerar mer istället. Nu har jag redigerat mindre också. Men nu är det lite grann för att jag är i Japan så jag måste det blir att jag gör andra saker istället. Men sen är det också det faktum att nästan ingen tittar på mina videor. Som den här videon kommer från. Det är förstås, jag pratar svenska så det blir lite naturligt, men hur många kommer se den här? Kanske 15 personer. Men till de 15 personerna som tittar på den, tack så mycket. Så jag har funderat på flera gånger att göra spelvideor på svenska därför att kanske kan man. Jag har ju tittat på hur min vanliga YouTube-kanal som jag har hållit på med i 11, snart 12 år inte har gått någon vart. Jag försökte skapa en till om japanska och den har inte gått någon vart heller. Jag tänkte om jag skapar en för svenska då, kanske den kan gå någon vart, åtminstone i Sverige. Men nej, förmodligen inte. Svenska personer som kan engelska går ju att titta på engelsktalande saker istället. I alla fall, nu kommer jag inte på något mer att säga. Stått här rätt länge också, så då säger jag som vi säger på svenska. Hej då. Adjö. Farväl.